Hej och välkomna till Erik Penserbanks bolagsdag. Jag heter Ludvig Svensson och är life science-analytiker här. Nu har vi äran att se på när Peter Seroni från Index Pharmaceuticals presenterar verksamheten. Kör hårt Peter! Tack så mycket! Tack för möjligheten att få presentera här idag. Jag heter alltså Peter Seroni jag är vd för Index Pharmaceuticals och får börja med vår standardvarning för framtidsinriktade uttalanden. Men Index då, vi är ett biotechbolag som utvecklar en medicin för att kunna hjälpa patienter som lider av ulcerös kolit, som Felicia här på bilden, att kunna leva ett normalt liv. Och Vårt längst kommande projekt är läkemedelskandidaten Cobitolimod som vi utvecklar för kolit och där vi nu är i fas 3. Igår så tog vi in första patienten i vår fas 3-studie så från och med då så är vi formellt ett fas 3-bolag. Så det känns toppen, kan jag säga. Förutom kobitolimod så har vi en bred portfölj av kemiskt liknande substanser som vi kan använda för att styra immunförsvaret som kan komma till användning i en mängd olika immunologiska sjukdomar, inflammatoriska sjukdomar. Vi är listade på Nasdaq First North sedan fem år tillbaka och vårt börsvärde är ungefär 800 miljoner kronor. Våra huvudägare är idag, efter att vi tidigare år gjorde en företrädesemission så ägarlistan idag ser ut som följer. Största ägare i Link AB. Det är alltså Bengt Jolanders eh, investmentbolag som ju själva noterades eh, tidigare år. Vi har schweiziska specialistfonden HBM. Vi har eh, fjärde AP-fonden och vi har Handelsbanken. Eh, de har ungefär 40 av bolaget. Men sen har vi ju en mängd mindre aktieägare. Vi har över 5 000 aktieägare totalt. Så, ulcerös kolit då, som är problemet som vi jobbar med att lösa. Det är en väldigt jobbig sjukdom, en svår sjukdom, allvarlig sjukdom en inflammatorisk tarmsjukdom som orsakas av en kronisk inflammation i tjocktarmen. Och eh, Det kommer i skov, och när man då är i ett skov och tjocktarmen är väldigt inflammerad, ja, då funkar inte tarmen om man drabbas av de typiska symptomen som är väldigt frekvent eh, slem och blodblandad diarré. De måste gå på den här tiden, och det kan vara mycket blod i avföringen. Man får även ont i, man kan ha magsmärtor, man tappar mycket blod så man får blodbrist, eh, smärta och även en förhöjd risk för tjocktarmscancer. Eh, och, eh, om man tittar på den här bilden så har vi en liten eh, bild på en tjocktarm just. Eh, då ka kategoriseras sjukdomen efter svårighetsgrad. Man kan ha mild, svår eller, eh, mild måttlig eller svår röstkolit beroende på hur svår inflammationen är. Och man kan också kategorisera utifrån hur långt upp inflammationen sträcker sig. Den börjar alltid i ändtarmen och sen så sträcker den sig liksom norrut. Eh, och Då kan man ha eh, vänstersidig kolit, som den här patienten, eller den här tarmen har. Det är alltså, eh, inflammerat upp till den första kraftiga svängen. Eh, eller kan man ha mer utbredd sjukdom, eller om det är hela tjocktarmen så kallar man det för pankolit. På index så jobbar vi med de svårare fallen, måttlig till svår rullstolisk kolit eh, men där, ni, där den är begränsad till den här för, eller sista tredjedelen, så kallad vänstersidig kolit. Vi återkommer till det sen. Eh, en svår sjukdom. Typiskt sett bryter den ut mellan 20 och 30 års ålder men sen har man sjukdomen hela livet. Det finns ingen bot för det här. Eh, och det har en väldigt stor negativ påverkan på livskvaliteten. och Felicia, här, 23 år gammal, vittnar då om hur jobbigt det är att inte veta när det slår till nästa gång. Dagens läkemedel, och det finns en del är begränsade i antalet patient, eller andelen patienter de hjälper och de är förenade med allvarliga biverkningar. Så att det finns absolut ett stort medicinskt behov av nya läkemedel i den här sjukdomen. Och det är då vi kommer in med kobitolimod här som en ny unik behandling med stor marknadspotential. Vi utvecklar alltså det här för att behandla patienter med måttlig till svår ulcerös kolit vi har visat statistiskt säkerställd effekt och en utmärkt säkerhetsprofil i fas 2b-studien, och Vi har även en hel del tidigare klinisk data från fyra tidigare kliniska studier som stödjer den effekt och säkerhetsprofil som vi såg i conduct studien Så Vi har mycket data att luta oss mot när vi nu eh, har gått in i fas 3. Och Vad Cometol Mod då kan erbjuda patienterna är en konkurrenskraftig effekt jämfört med det som finns på marknad och som är under utveckling med en överlägsen säkerhetsprofil. Och det här är väldigt viktigt, eh, för eh, dagens läkemedel är väldigt tuffa och eh, förenade med allvarliga biverkningar. Eh, säkerhetsprofilen förklaras kanske till viss del av hur vi ger det här läkemedlet. Det är en lokal behandling. Vi ger det bakvägen så att säga med en så kallad klysma, 50 ml lösning som patienten själv kan spruta upp bakvägen. Eh, vilket ger inte bara en bra säkerhetsprofil för det inte flyter runt och orsakar negativa biverkningar på andra ställen i kroppen utan också en snabb effekt, för att läkemedlet kommer direkt till den inflammerade delen av tarmen. Vi har även en ny och unik verkningsmekanism, ett nytt sätt att angripa sjukdomen, vilket är viktigt. Så sammantaget så ser vi att kb 12 har väldigt stor marknadspotential givet den här utomordentliga kombinationen av effekt och säkerhet och dessutom en ny och unik verkningsmekanism. Så vår bedömning är att vid en lyckosam kommersialisering så kan försäljningen uppgå till mer än en miljard dollar om året, årlig försäljning. Så hur har vi kommit fram till det? Ja, en, en viss del redovisas här. Om man tittar på den adresserbara marknaden så ö, överstiger den 9 miljarder dollar. Det finns lite drygt 2 miljoner patienter med ulcerös kolit om man tar USA, Europa och Japan. Eller Europa, de fem största länderna i Europa. Och av dem så har lite drygt hälften måttlig till svår kolit och lite drygt hälften av dem har vänstersidig kolit. Alltså den delen av men vi kan nå med vår rektala formulering. Och lite mer än hälften av dem svarar inte på dagens behandling eller konventionell behandling vilket lämnar ungefär 400 000 patienter då på de här sju största marknaderna som skulle kunna komma i fråga för kobitolmodbehandling. Och Om man applicerar ett årligt pris i linje med de som nyligen har kommit till marknaden så motsvarar det över 9 miljarder dollar. Och som sagt, vi ser att vi skulle kunna komma upp i en försäljning på över 1 miljard dollar om året vid en lyckosam kommersialisering. Det här är ju då i vänstersidig, måttlig till svår ulcerös kolit. Men vi ser ju ingen anledning att det här inte skulle kunna funka i andra former eller grupper av ulcerös patienter Så om vi börjar med vänstersidigt måttlig till svår vänstersidig, så skulle man kunna se en expanderad marknad inom all ulcerös kolit, alltså även mer utbredd sjukdom, pankolit, ulcerös kolit, vi har proktit när det bara är själva ändtarmen som är inflammerad och sen har vi kronsjukdom sjukdom som är en systersjukdom ulcerös kolit som är kanske värd ännu mer i dollar beräknat, även om det är ungefär lika många patienter. Så även om vi Redan den marknad vi börjar med nu är över 9 miljarder dollar men sen finns det enorma expansionsmöjligheter inom andra delar av inflammatorisk tarmsjukdom. Ett krux där är hur vi ska nå de delarna av tarmen och där jobbar vi parallellt med den rektala utvecklingen också med en oral formulering, alltså en tablett som kan nå andra delar av mark och därmed öppna för att behandla även andra inflammatoriska tarmsjukdomar. Jag nämnde först 2b-studien eh, Conduct eh, som vi fick resultat för. för eh, det är vår senaste studie. Eh, och de resultaten publicerades i slutet av förra året i eh, The Lancet Gastroenterology and Hepatology som är en av de allra högst rankade tidskrifterna inom det här fältet gastrointestinala sjukdomar. och Vi fick även en, en liten kommentar där från en oberoende grupp eh, vetenskapsmän en ledande läkare, Jag har även presenterats resultaten på de viktigaste medicinska konferenserna inom det här fältet och vunnit priser. Så det har tagits väl emot av det vetenskapliga samfundet. Och Vad vi kunde visa i den studien då var ju en konkurrenskraftig effekt en kliniskt relevant effekt och en utomordentlig säkerhetsprofil. Om vi då jämför det här med dagens läkemedel och först och främst så finns det ett par läkemedel och ett par olika verkningsmekanismer som är godkända och säljs på marknaden idag. Alla där har ungefär lika bra effekt. Det illustreras här av de blå staplarna. Att alla får ungefär lika stor andel av patienterna som behandlas i remission. Och Längst till höger så har vi då Cobitolimod som har eh, möjligen något bättre men åtminstone en jämförbar effekt eh, med de här andra. Men alla som är på marknaden idag är immunsuppressiva av olika slag. De trycker alltså ner immunförsvaret och, drabbas, och då riskerar patienten därmed att drabbas av eh, svåra infektioner eller cancer. Och med Cobitolimod så har vi då inga kända biverkningar och vi ser inte den här systemiska exponeringen som trycker ner hela immunförsvaret och då ökar de här riskerna. Så att, eh, det finns ett stort, eh, en stor önskan från fältet om att det ska komma säkrare behandlingar med nya verkningsmekanismer som covid då möter. Så eh, baserat på all tidigare data och diskussioner med myndigheter marknadsundersökningar och diskussioner med eh, ledande forskare inom fältet, så har vi nu gått vidare då med fas 3. Studien heter Conclude och vi fick alltså in första patienten igår. Studiedesignen är baserad på fas 2b-studien fast det är ju då mycket större. Det är en global studie med ett par hundra kliniker i över 30 länder och vi har regulatoriskt godkännande att starta studien i flera länder inklusive USA och vi har då aktiverat kliniker i flera länder så att de kan ta in patienter och som sagt igår var det en klinik som då gjorde det. Vi beräknar att det tar 18 till 24 månader att genomföra studien från start här och finansieringen är då säkrad för den första fas 3-studien genom den övertecknade företidsemissionen vi gjorde på 533 miljoner i början av året. Om vi tittar lite snabbt på fas 3-designen, jag ska inte fjupa mig för mycket i den men hela fas programmet består av två kortare studier, så kallade induktionsstudier. Och patienterna som svarar på covid mod i de studierna får då fortsätta i en ettårig underhållsstudie. Och om vi fokuserar på den övre delen av den här bilden så har vi den första induktionsstudien, är det den som nu har påbörjats. 440 patienter som delas upp i tre grupper initialt, där vi testar den dos som var bäst i fas 2b, 250 milligram, men vi testar även en högre dos om 500 milligram och så placebo. Efter ungefär en tredjedel av patienterna så genomförs en blindad interimsanalys av en oberoende datakommitté som då berättar för oss vilken dos som är bäst och resten av studien och resten av programmet kommer att utföras med den dosen. De patienter som svarar här går vidare i underhållsstudien. Eh, men eh, när vi har läst ut den här första studien så... Eh, eh, vi kan titta på datan från den här första studien innan vi startar nästa induktionsstudie så vi kan optimera designen av det vidare programmet baserat på utfallet i den första studien plus att det ju avriskar hela projektet att ha läst ut den första studien. Eh, vi hade delårsrapport igår också, det var mycket nyheter igår. Eh, och då var det just det här att vi aktiverat flera kliniker så vi kunde ta in första patienten, vilket vi också gjorde samma dag. Eh, vi planerar en PK-studie, en liten studie med sex patienter i Sverige som kommer gå parallellt med eh, den stora fas 3-studien. Sen den ska vi komma igång med snart också. Sen var det en stor händelse i september inom fältet när FDA uppdaterade sina säkerhetsvarningar för alla jak Det är en klass som är då godkänd för att behandla ulcerös kolit. Men därefter har jag sett säkerhetsproblem och uppdaterade då deras eh, bipacksedlar med en hemsk lista på biverkningar, inklusive död och satte ner foten att man får inte använda de här förrän man har provat i princip allting annat så de hamnar liksom i sista linjens behandling. Och det rörde om fältet en del och var bra nyheter för kb -Mod, som vi har en utmärkt säkerhetsprofil. Eh, vi kunde också rapportera stärkt patentskydd för kb eh, Vi har fått... Eh, Dels ett patent i USA, ett i Kanada och det amerikanska patentet är en, en ny patentfamilj som vi inte hade fått godkänd innan som förlänger vårt patentskydd ganska rejält i USA som är den största läkemedelsmarknaden. Och det är också ett bra exempel på hur vi jobbar aktivt med att söka nya patent allt eftersom utvecklingen av kroppshållomård går vidare och vi lär oss nya saker. Kassan uppgick till 463 miljoner. 400 miljoner mer än det var förra året vid den här tiden. och Det förklaras ju då av den övertecknade förutsättningsmissionen vi gjorde i början av det här året. Så, sammantaget så är ulcerös kolit en svår sjukdom som orsakar stort lidande och stora kostnader. Med copitalumod så har vi en bra lösning med stor kommersiell potential, så kallad blockbusterpotential med en adresserbar marknad på över 9 miljarder dollar. Och givet då den här enastående kombinationen av effekt och säkerhet så ser vi att vi ligger väldigt bra till. Vi har nu startat fas 3 och finansieringen är säkrad fram till nästa avgörande kliniska studieresultat. Så då kan vi gå över på frågorna. Ja, tack för en briljant presentation Peter. Jag tänkte börja med att fråga, givet att ni nu presenterar fas 3-data i linje med de här positiva fas 2-data som ni visar, vad är liksom vägen fram då rent kommersiellt för er? Vad ser ni för scenario? Kan ni gå själva, partners och så vidare? Ja, vi ser absolut en möjlighet att gå vidare själva, men vi tittar närmare på exakt vad som skulle krävas för det. Så Jag kan inte riktigt uttala mig mer idag än att vi tittar på exakt vad som kommer att krävas. Plus att vi förstås håller potentiella industriella partners uppdaterade om våra framsteg. Så att vi har inte satt ner foten där på något sätt utan håller. fortsätter på en opportunistisk väg. Ja, det låter bra. Och studien är uppdelad i två delar som du nämnde. Kan man tänka sig att, givet att ni visar liksom väldigt, väldigt god effektdata i den här första delen, att ni kanske skulle kunna söka helt enkelt på den delen, då, ett marknadsgodkännande? Ja, alltså Den här designen vi har på programmet med två induktionsstudier och en underhållsstudie det är ju i enlighet med de regulatoriska riktlinjerna. Så att det är ju det de, brukar kräva. Eller det, är det de säger att de kommer att kräva. Men eh, vi tycker att vi har bra argument för att när vi väl har data kunna ha en diskussion med eh, myndigheterna om eh, att basera en ansökan på induktionsdata. Men, det får vi se när vi kommer dit. Men att söka på bara en studie, då, bör, då tar man det ju ett steg till. För det är ju också en allmän rekommendation att man har två fas 3-studier. Så i så fall skulle det krävas något, något extraordinärt, kan jag säga. Men, men absolut, på två induktionsstudier skulle man kunna tänka sig en induktionsbehandling. Just det. Sen tänkte jag lite, nu har ni kommit in. Gratulerar till första patienten in här. Ni kommer ju att eh, rekrytera patienter såklart. Och jag tänkte om du har någon fundering kring liksom hur, hur det påverkas att de här jak nu har, har prioriterats ner och även kanske andra studier i, i fältet och coronasituationen. Liksom, hur gör ni för att se till att det här inte blir en utdragen rekryteringsprocess? Mm. Eh, om vi börjar med corona då. Ja. Eh, så, eh, märker vi att det är segare än vanligt med klinikerna. De, de rapporterar också resursbrist på grund av att de måste ha sin reguljära vård och då sin vårdskuld. Men vi har också sett att studier som väl har kommit igång de har haft den, normala, eller den förväntade rekryteringstakten. Så när man väl är igång så verkar det rulla på som enligt plan. Så att vi förväntar oss att kunna uppnå den förväntade rekryteringstakten när studien väl är igång. Det finns flera exempel på bolag och studier som har gjort det under corona. Mm. Den andra frågan är ju mer konkurrenslandskapet kring att få tag på patienter och där är det nu ett fönster. För några år sedan så var det jättemånga fas 3-studier ute och rekryterade och nu är det ingen. Utan alla fas 3-studier är antingen klara eller rapporterat eller har de färdigrekryterat. Och det är inte så många som är på, i pipeline. Så att, Jag tror det är ett väldigt bra fönster att komma in just nu så det talar verkligen för oss. Sen modellen för att få in patienter som ett litet bolag, där har vi en modell från fas 2 som var väldigt lyckosam, där vi är väldigt aktiva mot klinikerna och presenterar index och liksom att vi brinner för det här och får med oss klinikerna, det är som en, får en bra lagkänsla bland klinikerna. Just det. Och, och Du nämnde ju det lite kort med, med jag hemma, och, och du kanske kan liksom utveckla ännu lite mer vad det här betyder ja. för er rent konkurrensmässigt. Vad är det liksom för olika klasser som ni potentiellt konkurrerar med? Precis, och där om vi tar fältet som helhet då, och konkurrenssituationen framåt så har den helt klart utvecklats i vår favör de sista 18 månaderna. Det är flera fas 3-studier som har gått på pumpen. Mm. Eh, och Även i fas 2 så har det försvunnit en hel del som såg som potentiella konkurrenter. Av de som har kommit till marknaden så är ju jak en stor del. Och Nu så hamnade de eh, sist i linjen, så de är ingen konkurrent till oss för vi säljer ju på att vi är eh, säkra, att vi ska vara först mm. av de här moderna behandlingarna och de är nu definitivt sist. Så att, eh, det har verkligen spelat oss i händerna de sista eh, 18 månaderna. Just det. Ja. Vi har fått in lite tittarfrågor här också till er. Och, eh, den första frågan gäller kassan. Hur långt ni kommer med den här kassan? Jag har ja. en ganska stabil kassa här. Eh, precis, och kassan är ju då beräknad för att räcka till den här första induktionsstudien som är den övre delen av bilden jag har framme här och för den första delen av underhållsstudien. För patienterna som svarar i den här induktionsstudien måste direkt gå in och fortsätta i den här underhållsstudien. Så den delen har vi också pengar till. Det vi inte har pengar till är då den andra induktionsstudien och resten av underhållsprogrammet. Men pengarna räcker alltså fram till att läsa ut en stor fas 3-studie. Så det är ju en... Value inflection point, yeah. kan man säga. Yeah. Så jag tänkte, du nämnde lite kort liksom, det här utöver KBTOLIMOD, vad ni arbetar med i verksamheten. Och då, då nämnde du, det är ju kanske samma substans, men att du, ni kanske ska formulera om det som en tablett för att nå andra inflammatoriska eh, Precis. Eh, med den här rektala formuleringen så vet vi att vi kan täcka den här sista tredjedelen av tarmen. Och om vi vill komma högre upp än så Eh, så är ju tanken att vi skulle kunna ha en oral, eh, ja, ett piller eller en kapsel som klarar sig genom magen och sen eh, början av tunntarmen och sen släpper i slutet av tunntarmen och därmed kan behandla den andra delen av tjocktarmen och även slutet av tunntarmen i kronsfall. Eh, så det är någonting som vi också tittar på parallellt med eh, fas 3-utvecklingen. Sen har vi ju våra andra så kallade DIMSAR. Eh, det är ju kemiskt liknande substanser. Vi har till ett bibliotek eller en bred portfölj som är i tidig preklinisk fas som vi nu testar bland annat med stöd av Vinnova i modeller av olika inflammatoriska sjukdomar för att se om vi kan få en träff där och därmed då bredda portföljen. Så Det är också någonting som vi håller på med parallellt. Just det. Om vi tar den sista frågan vi har fått in här. Då. Det gäller faktiskt de här DIMS-substanserna som, som du pratade om. Hur påverkar beviljandet av patent på ytterligare DIMS-substanser i Europa er verksamhet? Ja, då har vi den här breda portföljen. Så är det ett antal substanser som redan är patentskyddade och en del är då inte patentskyddade. Men att några av dem som vi testar då är av den kategorin som är patentskyddade. Och då är det klart att det är bra att ha ett godkänt patent även i Europa. Så att vi har ju fortsatt söka för nya dimsar allt eftersom vi utvecklingen går framåt. Just det. Bra, men då börjar tiden ta slut här. så Tack så mycket, Peter. Tack så mycket. Tack så mycket.